Nästa. För varje värde på a går linjen ax minus y plus a plus 2 är lika med 0 genom en viss punkt. Vilken är denna punkt? Vi ska titta. Vi ska skriva först y är lika med kx plus m så att vi ser det. Så har vi. Om vi tar plus y där, plus y, så har vi y är lika med, den är 0 nu, så har vi ax plus a plus 2 är lika med, ja, det blir lika med den då. Och sen om vi tittar på y är lika med, om vi tar a, om vi faktoriserar a så har vi x plus 1 plus 2. Så när vi, till exempel vi har, det här är ju a är vår k-värde, så vår k är a, m är 2. Jag skulle kunna visa er först lite enklare innan jag ska läsa den här helt. Så om jag tänker så här, y är lika med ax plus 2. Det betyder att min k är fortfarande a och m är lika med 2. Så till exempel när x är 0, det spelar ingen roll vad det är a där. När x är 0, då går jag igenom den här hela tiden. Det spelar ingen roll vad det är a. Det är exakt samma som vi ska titta här nu. Så men när den här är lika med 0, alltså x är lika med 0, den här hela gör vi också samma sak, så alltså x plus 1 är lika med 0. Så att om vi ska lösa den då, så minus 1 där, minus 1, så har vi x är lika med minus 1. Okej? Okay? Det betyder så här att det spelar ingen roll vad det är a, då blir det, den går igenom minus 1 och 2 hela tiden. Okej, okay, vi ska prova. A är lika med 1 till exempel. Eller 2 kan vi göra. Okej, okay, så har vi i är lika med 2. Multiplicerar med x plus 1 är därmed 2. Så har vi i är lika med 2x plus 2. Plus 2. Är lika med 2x plus 4. Som jag skulle kunna visa er bara. Här. Så det betyder att jag börjar här. 1, 2, 3, 4. Där är det punkten. Okay, jag ska gå upp. Två stycken hela tiden. Men jag kan göra här också. Så ser ni att den här punkten. Den. Är negativ 1 och 2. Det är den som vi är intresserade av, den här punkten. Okej. Okay. Jag ska prova en annan. Alltså, a är lika med negativ 2. Negativ 1 säger vi. Så i är lika med negativ 1. X plus 1 plus 2. Så har vi negativ x minus 1 plus 2. Så har vi minus x plus 1. Alltså, jag börjar där. Och sen går jag ner. Ett steg hela tiden. Men jag kan gå upp också ett steg. Då hamnar jag också i den där punkten. Och så. Okej? Vi ska prova. Ja, några till. Grön kanske vi kan prova. Så A är lika med. Vi tar. Negativ 0,5. Så har vi i är lika med negativ 0,5. X plus 1 plus 2. Så har vi negativ 0,5. Eller en halv. Jag skriver en halv nu. Så att det är lättare för oss att se. Negativ en halv x. Och sen har vi minus en halv plus 2. Så har vi en halv x plus 3/2. Så den här, jag skulle börja från 1,5. Där är det. Okej. Okay.
1,5. Och jag skulle gå två steg och sen ett steg där. En negativ. Ett steg där nere. Så. Och då om jag gör samma sak här, två steg där och halv steg där. Så som ni ser här, mina grön går igenom även den där stora punkten. Så. Ska vi titta en sista chansen då. I är lika med 2, ser A är lika med 2, ser vi. Negativ 2. Okay. Så har vi negativ 2. X plus 1 plus 2. Så har vi negativ 2x minus 2 plus 2. Så har vi bara negativ 2x. Alltså vi börjar i origo. Och sen vi ska gå ner. Två steg, den punkten. Den punkten. Och vi kan gå upp också till den punkten. Som ni ser, den går igenom den här punkten ändå. Det spelar ingen roll vad det är. Okej? Okay? Så vårt svar egentligen är den här. Minus 1 och 2.